Sedan ett antal år tillbaka så bedriver ett tiotal folkhögskolor i Sverige ett förrehabiliteringsprojekt som syftar till att få långtidsarbetslösa att på sikt kunna återgå i arbete. Jag sitter här tillsammans med Susanne Weiss som har gått ett sådant program på Tollare folkhögskola. Jag tänkte höra lite med dig, hur var livet innan eller precis när du började med på Tollare? Vilka känslor skapade det? Jag hade varit sjukskriven under många år och till följd av ett utmattningssyndrom och hade varit hemma i många år och hade kontaktat Försäkringskassan flera gånger för att jag ville påbörja någon slags arbetsträning eller så, men jag fick bara till svar hela tiden att det var alldeles för tidigt. Så att jag hade verkligen längtat efter att komma ut mot en arbetsorienterad rehabilitering på något sätt. Men sen när jag fick frågan så jag blev jätterädd. Mm. Därför att helt plötsligt då skulle jag gå från att bara helt vara hemma till att delta i det här projektet som var tre gånger i veckan, måndag, onsdag, fredag. Och mellan klockan 10 och klockan 14. Det var hela dagar. Och det var jätteroligt att få chansen att börja, men jag var jätterädd. Och någonting som jag inte hade räknat med, det var att man skulle få möta en stor sorg. Det som man hade kunnat förtränga när jag var sjuk. Det helt plötsligt gick inte att förtränga längre, utan man måste konfrontera vad det innebär att ha varit ifrån arbetsmarknaden under många år. När det gäller självförverkligande, när det gäller fortbildning, när det gäller en kraschad ekonomi. Hur man har levt under många år med barnen, med låg ekonomi. Och det här innebär en stor, stor sorg. Och det måste man ta itu med när man börjar en arbetsinriktad rehabilitering. Eller en förrehabilitering i det här fallet. Mm. Hur kan du berätta lite? Hur såg dagarna på Tollare ut? Ja, som sagt då, så var det var måndag, onsdag och fredag. Från 10 till på morgonen till klockan 2. Och då så inkluderade det lunch. Vilket hade en stor social funktion. Därför att man gick tillsammans åt lunch med gruppen. Och man fick det var där den sociala kontakten växte fram. Kanske allra starkast. Mm. Och det var olika delar i det här projektet. Ramen var, kan man säga, mindfulness. Och ungefär hälften av tiden ägnades åt mindfulness. Och det gjorde vi. Dels var det föreläsningar eller samtal och andningsövningar, avslappningsövningar och qigong hade vi. Mm. Sen fanns det också starka inslag av praktiskt arbete. Så att vi hade keramik och träslöjd och sen på deltagarnas önskemål så fick vi också måleri och odling. Mm. Och den här kombinationen av att läka själen och att läka kroppen, den var väldigt speciell. Och den gjorde att man läker. Man helas. Mm. Vilken betydelse tror du hade just att det här programmet var på en folkhögskola? Ja, jag var lite förvånad över det när jag blev tillfrågad av Försäkringskassan att det skulle vara just på en folkhögskola. Men jag hade ingen erfarenhet från folkhögskolan, men jag har alltid känt mig nyfiken just på folkhögskolor. Det är så många som talar gott om folkhögskolor. Och jag tror att för mig var det avgörande att det var på en folkhögskola. Därför att dels så har man en speciell kompetens. Lärarna på folkhögskolor har en speciell kompetens. De har en grundsyn när det gäller människor som har gått igenom tuffa saker i livet. Man ser som en resurs. Det finns också ett djupt demokratiskt förhållningssätt som gör att man också blir en resurs i verkligheten under aktivitetens gång. Och det tror jag, just det förhållningssättet, det är speciellt för folkhögskolor. Och om du skulle berätta lite, hur ser du på ditt liv om 5 år till exempel? Hur tror du att den här tiden kommer att påverka dig? Ja, jag gick ju den här förrehabiliteringen nu i våras och den var 15 veckor lång. Nu ingår jag i ett arbetsorienterat
orienterat rehabiliteringsprogram som jag började i augusti och går nu sedan några veckor tillbaka. Och i måndag så börjar jag en praktik. Så att för mig har det här betytt oerhört mycket och jag hade inte varit, jag kan inte riktigt förstå att det här, det är samma år. Det var det här året som jag var hemma och var sjukskriven. Nu är jag ute i praktik. Och om 5 år kommer jag jobba. Det är jag alldeles övertygad om.